Ser jag bra ut för kameran eller? Daniel Wellington. Hit me up baby. Nej. I am the one. Tjena allihopa, idag så tänkte jag göra en video. Jag tänkte göra en video idag när jag kollade på min första video som jag publicerade på vid. Nej. Idag hade jag tänkt att kolla på min första video jag publicerade på YouTube. Det här är inte liksom min första video jag någonsin gjorde, utan det här är min första video jag publicerade på YouTube, för att jag har massa andra videos, men de är på en så här kassettband, och jag skulle kunna visa det som någon special också. Fast det var inte mer så att jag tänkte på att jag filmade, det var mer att jag filmade för det var inte någon så här riktig video typ. Det var mer typ att jag tog med kameran, en sån här gammal kamera. Vänta, jag har faktiskt en sån. Vänta, jag ska fan visa den kameran. Vänta. Okej, det var den här kameran då som jag filmade med. Det är en jättegammal kamera. Det var min pappa. Det är min pappas kamera. Och den har så här kassettband tror jag. Det är, jag vet dock inte var man öppnar någonstans. Vänta, det är, nej, det är fan. Det är ju fan memory stick på den här. Det var som fan. Men jag har massa videos eller vad på kassettband när jag var liten. Men jag kan inte visa dem riktigt för att jag har inte de redskapen för att få fram det liksom. För mig på kassettband, och det är inte så att man kan stoppa in ett kassett. Ni som inte vet vad kassettband är, jag ska fan visa er. Här har vi ett kassettband, och som ni ser, ska jag fokusera på det, så står det Mattias på där, och det är liksom mina gamla videos när jag var liten helt enkelt. Men jag kan tyvärr inte visa dem, för jag har liksom, man kan inte direkt stoppa in den här i datorn. Nu ska jag sluta tjata, och vi ska kolla på min första video jag publicerade på YouTube. Och det här var år 2011 då. Så det var länge sedan var det. Oj. Vi ska helt enkelt gå in på den här kanalen. Det var alltså min första kanal. Riktigt stolt över den. Top 5 Windows Remixes. Det är alltså på mitt rekommenderat. Vad mer har jag för rekommenderat här? Vad i helvete, varför är den för? Jag kollar, alltså det är inte så att jag kollar vad det är allvarligt. Jag kollar definitivt inte på Remixes på Windows. Varför skulle jag ens göra det? Nu får vi gå in på min kanal här då. Och här är min kanal. 32 subscribers hade jag. Min länk var The Matte Cool. Och här kommer lite videor som jag aldrig kommer visa. Det är folk som sett de här videorna innan. Men jag kommer fan inte visa dem. Alltså. Eller det skulle vara så här roligt att kolla. De är roliga. Det är inte någon sån där jag döljer, för de är så här pinsamma eller så här. Men jo, det är därför. Det är just därför. Men jag tänkte visa min första video. Och det är... Jag har bytt byxor 4 år sedan. Det är folk som har sett denna förut, eller några av mina kompisar. Så för er så kommer det inte vara jätteroligt att kolla. Men ni kan ändå kolla mina reaktioner när jag kollar på den. Och det kommer inte vara några speciella reaktioner, för jag har typ sett den 646 gånger faktiskt. Men nu sätter vi igång och kollar på den helt enkelt. Tja, jag har bytt. Tja! Okej, vi fortsätter. Jag ska bara kolla, jag ska bara läsa kommentarerna. Jag har 10 likes, 5 dislikes. Det är ganska bra. Det här är folk då som har hittat den här videon av någon anledning. Johannes har kommenterat, hörde jag rätt? Pratar du om dina byxor? Och hur olika ord uttalas? Det här kan du bli känd på. Och vad är det jag är nu? 10 000 prenumeranter. Hade inget att göra med 2D. Jag kunde ju helt enkelt inte stava på den tiden. Men vi fortsätter kolla helt enkelt. Bytt byxor. Jag älskar dem. Det är sån här, vad heter de nu? Jag vet inte vad de heter nu. Nej. Jag satt i Skype. Det var därför jag höll på så här. Nej. För det var en som i Skype som höll på att säga, ja men de kanske heter Chinos. För Kinos, om ni inte vet, det är ett byxmärke. Om ni inte vet vad det är, då är ni på riktigt dumma huvudet. Ja, jag har fint hår och sånt. Det här headsetet finns fortfarande kvar. Tänk där hur helt det där headsetet är. Jag har tyvärr inte, jag har gett det till min sida nu, men så hon har det. Men det där headsetet, slänger hon det, då har hon slängt hela min YouTube-kanal.
Nej, jag vill att det skulle låta coolt, jag vet inte varför jag sa så. Och jag sitter här för mina fingrar, jag vet det. Det ser sjukt, när fan gör det? Jag vet inte vad de heter nu, men vi får, jag skriver i sådana fall det i description. Eller beskrivningen som det heter på Swedish. Beskrivningen som det heter på Swedish. Det här är inte cringe, det är det som är gött. Mina sådana här, de är ganska så här roliga typ, alltså. Nej, jag skämtar. Eller ja, det är svenska som det heter på, eller Swedish. Ja, jag vet inte, nu börjar jag babbla på så här helt bra. Ja, jag hoppas att ni tyckte den här videon var snygg, jag menar bra. Skit i som jag skriver det, hur det har uttalat. Jag gillar så här att jag här säger så här, nu i mina videor så säger jag bara så här hejdå, men här så säger jag så här, lämna en like och subscriba. Det är så här bra, men nu har jag blivit så här mycket sämre på att säga det, alltså. Nu säger jag bara hejdå. Description, eller som man säger på svenska, beskrivning, ja, ni fattar själv. What the fuck. Jag hade inget att göra, så jag så här började äta godis helt random. Och så torkade jag av mig så här, det är så här, det blir så här trend i förra skolan, så här, man gjorde så. Och det är inte som du tror, det är inte därför jag har bytt byxor. Nu försökte jag vara så här rolig. Att jag har kissat med mig alltså. Det här är roligt. Helt jävla dum i huvudet. Jag hoppas ni tycker den här videon var snygg. Jag menar, tänk inte det där är jag, tänk inte det där är jag. Cool, jag menar, hejdå. Jo, det är jag som är Matte. jävlar. Man kan inte riktigt föreställa sig att det där är faktiskt jag. Eller kan man det? Alltså är vi lika? Jag hade lite kortare hår då, och så hade jag håret så här. Och så hade jag en glasögon. Jag ska se om ni kan känna igen mig. Ja, i alla fall. Jag lämnar en länk till den här faktiskt. Nej, det gör jag definitivt inte. Det gör jag fan inte. Ja, men det här var allt då. Man kan säga att det var typ min 10K-special. Alltså, den 10K-specialen, eller 10K... specialen. Det var typ inte ens en special, eller det var tänkt att vara special från början, tills jag fick massa kommentarer om att jag sa i en annan video att jag skulle visa min första video när jag nådde 10 000 prenumeranter. Om vi når 10 000 subscribers, då kommer jag visa min första video, jag lovar. Här är den helt enkelt. Jag har inte svikit er, men jag har helt enkelt glömt bort det, och sen kom jag inte på en bättre idé, så jag beställde en cheeseburger. Så men jag hoppas ni gillar den här videon helt enkelt, och ifall ni gjorde det så tryck gärna på tummen upp, och jag ska försöka fixa den här också, så ni kan få kolla på när jag var kid. Det tror jag faktiskt många vill, och då var jag så här typ 5 år eller något sådär. Nej, jag var typ 9 år eller något sådär, alltså jag var yngre än vad jag var då på den videon i alla fall, ni såg nu. Så jag tror det kan bli en succé helt enkelt, den här videon kommer när den kommer helt enkelt. Så det är inget man behöver så här. Jag behöver bara fixa det, så fixar jag det idag så kan jag redigera det idag liksom, om ni fattar. Och lägga upp det typ imorgon. Men det kommer jag inte göra. För nu ska jag göra en filmanalys faktiskt. Som ska vara klar imorgon. Och jag började för 2 veckor sedan. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Subscribe, eller prenumerera som det heter på svenska, eller Swedish som man säger på svenska. Men tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Lämna gärna en like och subscriba idag, så ses vi i nästa video. Bye. Vad fan, det stängs inte av när man gör så här, för alla andra gör ju det. Nice, what the fuck, alla andra YouTubers gör så här, så stängs det av. Nice, det stängs.